Vi kanske ska gå vidare till Anders också, som är vd för LRF. Och välkommen, ha roligt att ha dig här. Och ni är ju en av de stora då, sponsorerna till tävlingen Årets kock. Mm. Och du vill ju gärna kalla LRF en modern intresseorganisation. Ja, verkligen. Och dessutom känns det som att det är fantastiskt att komma hit och verkligen uppleva att, att arrangemanget växer i betydelse. Men också, jag vet ju att en viktig förutsättning är just Sveriges bönder. För att det ska komma någonting på tallriken. Och det är jag stolt över. Ja, för vi har ju mött genom våra resor nu uppe i Sverige. Då har vi mött väldigt många stolta bönder av alla slag. Hur tycker du, hur ser framtiden ut för Sveriges bönder? Ja, just nu finns det ju saker som ser lite dyster ut. Men se till våra förutsättningar så bedömer ju vi att vi har en fantastisk tid framför oss. Om vi förstår och nyttjar de mervärden som inte minst syns på tallriken här. Det vill säga att vi vet att vi kan producera väldigt bra råvaror. Och det är en framtidsnisch för svenska bönder. Och så vi försöker ju verkligen ge bilden av vad ett framgångsrikt företagande i de gröna näringarna kan betyda framåt. Och då är fokuset på mervärden och kvalitet en väldigt viktig fråga. Tycker du att den vanliga svensken är en medveten konsument? Vet de skillnaden på bra produkter och mindre bra produkter? Jag skulle säga att det pågår ju närmast en revolution i Sverige nu när det gäller insikten om vad vi köper och vad vi stoppar i oss. Så det har hänt otroligt mycket. Många som har jobbat länge i näringen säger att det vi upplever nu, det har aldrig hänt tidigare. Vi får gå tillbaka till kriget. Kanske för att förstå liksom vad betydelsen av en svensk livsmedelsproduktion och betydelsen av en bra näring. Så att det tycker jag verkligen att det händer saker nu som ligger helt i linje med vad vi vill. Ja, för det ser man ju som krögare idag. Man söker ju upp ett gårdslamm till exempel från en namngiven gård eller en kyckling eller en fisk och säger området. Och hur skulle man kunna underlätta den processen för krögare att komma i kontakt just med alla de här små producenterna? För det är ju den kontakten som krog man vill komma åt lite lättare och hitta en smidighet i det utbytet. Ja, det är en av våra utmaningar, absolut. Om jag nämner en siffra att vi har fler gårdsbutiker i Sverige än ICA-butiker. Det vill säga att det händer otroligt mycket runt om i detta land just nu. Och det tror jag är fröet till nästa utveckling. Det vill säga att det närproducerade måste på något sätt också bli rationellt och någorlunda storskaligt. Och hitta vägar ut på marknaden. Så att skulle vi stå om 5 år så tror jag vi verkligen också har börjat hitta vägar för att mervärdena och kvaliteten ska hitta marknaden på ett bättre sätt. Men där har ju vi och våra organisationer ett stort ansvar nu att ta hand om den här utvecklingen på ett klokt sätt. Vi ser i alla fall en väldigt positiv utveckling, tycker vi. Ja, jag är väldigt optimistisk om våra möjligheter att att vi förstår kopplingen mellan jord och bord. Och där tror jag, där har vi ett ansvar att bli mycket duktigare. Och det andra är ju, skulle jag säga, hur stolt jag är att vi nu har 2 kvinnor i finalen. Det är fantastiskt. Det är ett genombrott det också i sig. Att vi på något sätt tar ett nästa steg för Årets kock som fenomen i Sverige och som håller absolut världsklass. Ja, det tycker vi alla är väldigt, väldigt roligt. En sista passus då från Hanna innan vi släpper det, för vi måste gå vidare i våra kök. Sista liten, vad vill du säga? Vad jag vill säga? Jag vill bara säga jättelycka till de här finalisterna. Det har varit en lång strapatsrik resa för dem att komma hit. Och mycket svett och tårar och nu är de här. Så att jag vet inte vem som vinner, men alla är jätteduktiga. Man kan ju säga, må hen bäste vinna. Tack så mycket. Tack så mycket, Anna. Tack, Anders. Tack, Anders. Tack. Ska vi se, vi tar oss... Thomas.